Då står vi så här direkt efter matchen mellan Karlskrona Hockeyklubb och Malmö Redhawks med Filip Kruseman och Kristoffer Söder. Vad säger vi om matchen, Filip? Jag tycker att vi gör en väldigt bra första period. Jag tycker att vi för matchen väldigt bra. Andra perioden så tycker jag också att vi kommer ut väldigt starkt. Och sen får de lite skitpuckar som trillar in och vi kommer ändå tillbaka till 2-2 och sen får de ett konstigt 3-2 mål och 4-2 mål och sen gör vi 4-3 och så gör de 5-3, men det känns lite tungt. Det känns som att det är på våra misstag som de gör mål, så det känns lite tungt, men okej, halvmatch, men sen vet jag inte vad. För man fick nästan lite känslan att Malmö var ganska skärrade när de kom ut och framförallt på backsidan. Eller vad säger du, Kristoffer, om det? Ja, framförallt efter 2-2 så tycker jag att vi har riktigt bra fart och vi har hela arenan med oss. Och det borde vi kunna ta vara på ett bättre sätt. Det är så vi vill ha det på hemmaplan och det är synd att vi förstör det. Det blev ändå, om man nu ska se positivt i det för er båda delar så att säga, så vart mål. Kristoffer, ditt första SHL-mål, vad säger du om det? Såklart jättekul. Det är väl en liten dröm slash mål som går i uppfyllelse. Så det är ju kul, men det är inte, kunde varit en roligare avslut på matchen. Filip, du har ju varit lite utanför laget till och från. Känns det lite som en personlig revansch? Framförallt i och med att du har två mål idag också. Nej, alltså, absolut inte. Det är klart att det är kul att göra mål. Men samtidigt så är det Pelle och de andra i ledarstaben som tar ut det bästa laget för stunden. Och just nu så har jag varit utanför. Men samtidigt så vill man ju alltid spela när man är som hockeyspelare. Och nu fick jag chansen med lite skador som vi har i laget. Och ja, då är det bara in och köra. Är det svårt att komma in i matchtempot på det viset, eller? Ah, nej, lite grann sådär, men man kommer väl lite fel i tajmingen sådär. Och kände väl redan första bytet. Jag hade inte många rätter, men sen släpper lite och man bara kör på. En klassisk fråga, jag måste ändå ställa den nu så här. Efter den här ganska tuffa matchen mot Malmö får man ändå säga. Självförtroende kanske lite naggat i kant, men hur laddar ni om nu, Kristoffer? Ja, först av allt så hade vi ett bra snack i omklädningsrummet, spelarna emellan och sa bra saker och det var lite saker som kom upp till ytan som vi kan förbättra och jobba på. Sen är det, man får inte gräva ner sig för djupt heller utan det är en match snart igen och då möter vi ett bra lag igen och då gäller det att vara på topp. Det är klyschigt men det hjälper ingenting att vara negativ i ett sånt här läge. Det gäller att studsa upp igen och sprida energi till varandra. Vi måste lyfta varandra. Phil, vad sa ni till varandra i omklädningsrummet efter matchen? Ja, det vill jag gärna att vi stannar inom gruppen. Men som, precis som Söder säger, det var väldigt positiva saker som tog ut. Så det stannar inom laget. Låter bra det. Men då säger vi så här, lycka till mot Linköping nu på torsdag. Och nu glömmer vi denna matchen och blickar framåt istället. Ja, tack så mycket. Tack.